februari 2006 så gick jag gymnasiet i ettan. Och då hade vi en sån här melodifestival för folk som gick på skolan. Och då bildade jag mitt första kompan, kan man säga, som hette Riktigt Rö och De Andra. Nu var det ju bara det att det fanns ett klippanband som hette Johnny och De Andra. Och så då fick man ju hitta på något annat namn. Och efter att ha läst George Orwells bok 1984 så döpte jag bandet till Kärleksministeriet. Och ja, det är inget riktigt band i sig, utan det består lite av vem som helst som vill kompa mig som solartist. Och i det här fallet, första sättningen sen på 3 år tillbaks, så består Kärleksministeriet av Anna Liljefors, Jonas Roininen, Sofie Lindell och Wilhelm Johansson. Jag tänkte spela en låt som när Kristina Kjellson var gästlärare för oss, så skulle ha sån där Så Mycket Bättre, typ. Att man tolkar varandras låtar. Och då fick jag en låt av Ida Englund som sitter där borta, som hette Love Song. Och jag är ju lite bångstyrig så här. Jag vill inte sjunga på engelska. Så att jag gjorde som Magnus Uggla. Jag har översatt hojten. Jag kallar den för Din Sång. Jag har svårt att skriva dig en sång, för du är den jag tycker om. Och jag har svårt att veta om jag förlår och skriva just din sång. Vad säger vi? Ska vi gunga lite, kan man?
jag alltid ängslas. Saker kan hända, dagar kan gå. Du kan bli dödad, en straff kan jag få. Jag kan bli anställd av någon militarist. Och du kan nog tycka att jag gått på min tid. Och om det skulle hända i framtiden någon gång, så vill jag inte stå bak med Justin. Justinsson. I dag.